till avsnitt 4 av serien Skidor vs Cykel. Idag då kommer vi ställa cykel mot rullskidor i ett utförsrace. Men det här, det är ett utförsrace med en twist. Vi kommer börja med att köra 400 meter rakt upp för att hämta en kopp med sportdryck. Därefter kommer vi vända, köra rakt ner och försöka att inte spilla ut någon vätska ur den här koppen. Clearly I don't see myself upon that list. But she said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts. Some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like this. Do-do-do. Testaments they told, the moon and its eclipse, and Superman unrolls the suit before he lifts. But I'm not the kind of person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can miss. I want something. Och vi tog oss ner med livet i behåll båda två, men tog vi oss ner med sportdrycken i behåll, Oliver. Heltom resulterar i 30 sekunder tillägg på hans utförstid och min är halvfull eller halvtom. Det beror på hur man ser på det då, så jag har 15 sekunder tillägg. Vilket betyder att vinnaren av avsnitt 4, Niklas Olausson. Vad fan? Tack för att ni kollat på avsnitt 4, och som ni kanske vet så är nästa avsnitt sista avsnittet på finalen som bestämmer vem som vinner skidor mot cykel. Så lägg gärna en utmaning eller ett ställe i kommentarerna som vi kanske kan vara på nästa gång. Avslutningsvis vill vi bara säga tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla, dela, visa era vänner. Person that it fits. She said, where'd you wanna go? How much you wanna risk? I'm not looking for somebody with some superhuman gifts, some superhero.